Hej och välkomna till huvudkontoret. Program 5. Fem. Mm. Så är det med sann. Idag pratar vi om? Vi pratar om ondska som underhållning. Kul. Vi pratar om feminism för alla. Jättekul. Och vi pratar om humor som går för långt. Och vi har knappt börjat. Jag heter Henrik Fexeus. Och jag heter Susanne Della Stasia. Jag vill bara hinta om att vi kommer att visa ett sanslöst klipp lite senare. Men vi håller lite på det, så stanna kvar. Häng kvar. Mm-hmm. Och innan vi börjar, Susanne, jag har fått ett mejl. Ja, det är så det brukar börja. Och den som har skrivit har egentligen inte skrivit, eller? Jag har hittat på ett mejl. Nej, det är faktiskt sant. Det är en fråga som jag har fått. Mm. angående en sak som stod i resumé förra veckan, och den här personen frågade hur lång tid tar det för oss att göra ett avsnitt. Och det kan låta som en konstig fråga, för att, vadå, det är ju en halvtimme, det tar väl en halvtimme. Men så här är att vad många kanske inte vet idag, att varför poddradio är så bra som det oftast är för att det ligger mycket arbete bakom. Det ligger lika mycket arbete bakom många gånger som med en kommersiell radioproduktion eller tv-produktion. Man har en redaktion som skriver material och sen filmar man ganska mycket. Och sen så klipper man ut det bästa. Och sen har du vad som är örat låter som två kompisar som bara sitter och pratar strunt. Men det är väldigt mycket arbete bakom det där. Mycket kosmetik och mycket redigeringsarbete. Absolut. Och just det var det resuméartikeln handlade om också. Mm. Där kunde man få intrycket av att Sigge Eklund ligger bakom alla poddar i hela Sverige. Han klipper dem till briljans. Ja, jag tror det finns några stycken till. Ja. Vi jobbar inte riktigt sådär alls faktiskt. Vi har ingen redaktion som ger oss innehåll. Vi hörs på mejlen några dagar innan, bollar lite ämnen. Mm. Vi träffas 20 minuter innan vi filmar och sen kör vi. Det sker ingen redigering, det sker inget finputs, inget fin. Vi tar inte om ifall det blev ett dåligt avsnitt, utan det ni får, det är som vi är. Ocensurerade och osminkade. Naket, ärligt och 28 minuter. Så det tar bara 28 minuter. Sen att vi kanske ärrar er i själen mycket mer än vad de andra gör. Jag vet inte. Jag får ringa Sigge och se om man kan styra upp det här. Men så är det. Det tar 28 minuter. Nu lämnar jag det. Vad är det första vi ska prata om? Ja, men vi ska faktiskt prata om ondska som underhållning. Det är ju Halloween. Jag säger så här, det är Halloween idag, enligt den verkliga traditionen, torsdag. Sen i Sverige firar vi ju torsdag, fredag, lördag, bara för att vi tycker det är så roligt. Det är därför jag är orange och svart här nu också. Ja. Lite till ära. Så. Och man kan ju klä ut sig till Freddy Krueger eller Black Swan som jag gjorde förra gången, eller Lisbeth Salander. Det är roligt att skrämmas. Men frågan är vad vi skräms av. Ja, men vad vi skräms av eller varför vi... Mm. Varför vi ska, alltså när du var Lisbeth Salander, blev du skrämd då? Eller vad menar du? Det var ju lite provocerande att gå omkring som Lisbeth Salander. Det var ju lite kul och det var lite konstigt och knäppt. Och det var mycket på en gång. Men och det var väldigt skönt att bli vanlig Susanne igen. Men då är du den som skräms. Mm. Men är inte det där lite... Jag tror det finns två delar i det. Det ena är någonting jag vill återkomma till. Det är nämligen upplevelsen att bli skrämd. Mm. Och då ger vi den upplevelsen till andra. Så dels är den upplevelsen. Sen kanske det också är att man får göra saker, eller åtminstone tänka tanken att göra saker som man annars inte skulle... Om man nu är Freddy Krueger eller Dexter eller vem det är, så kan man få leka lite med tanken att bete sig som en seriemördare. Att prova att kliva in i det mentala tillståndet under Halloweens förlåtande. Precis. Så. Sen är det väl också någonting, tänker jag, det man klädde ut sig från början, alltså ghouls. Och det var ju mer spöken och vålnader. Mm. Att det handlar mycket om det, en förståelse för det här vi pratat om tidigare, så här med döden faktiskt. Mm. Ta reda lite på vad det är och fundera kring det i egenskap av ande, förstås. Så mycket i det. Men fascinationen kring, antingen kan man säga skräck eller ondska. Vi älskar ju att titta på... skräck. Mm. Dexter är ju ett exempel. Vi älskar att läsa om det. Jag tycker det är intressant till exempel att läsa om I huvudet på en massmördare, som är en bok av författaren som jag nu har glömt, förlåt så hemskt mycket. Och det är så intressant att faktiskt få en faktisk förklaring. Så här funkar de personerna. Det ger mig en insikt. Det är intressant. Varför är det intressant? Jo, för att människan har ju ett behov av att lägga pussel för att förstå och göra världen mer begriplig. Ja, och speciellt kanske de delar som vi normalt tycker är just oförståeliga. Hur kan en sån här människa fungera? Men jag tror att det där har förskjutits lite
inser jag nu. Därför att om det nu är så nu, man klär ut sig till Lisbeth Salander eller Fredrik Kruger eller vad det är. Mm. Men en gång i tiden som sagt så var det inte det, utan då var det, då handlade det kanske inte så mycket om skräck. Jag vill tillbaka till det här igen, att det var någon form av lek med döden. Men återigen att skapa förståelse. Men om vi nu... Men finns det någonting historiskt i det här? Evolutionärt? Finns det någonting i människan? Vad säger du? Jo, har men... inte du läst lite? Jo, jag tror det framförallt när det gäller att få uppleva sig själv. Till att börja med så är det så att vår hjärna har ännu inte lärt sig att det finns någonting som heter film. Så vi reagerar på saker vi är med om. När vi blir skrämda, oavsett om någon ringer på dörren och säger bu, eller om vi ser en film, så reagerar vi på samma sätt som om vi var där det hände på riktigt. Att det inte var en utklädd person eller vi var med i den här situationen. Vi får, jag måste titta här, vi blir svettiga, vi får högre blodcirkulation, vi får högre puls, vi får en adrenalinrush. Men det där låter ju som att vara kär. Ja, det är exakt samma. Faktum är att man har gjort studier där man har satt folk i situationer där de har fått en liten så här adrenalinrush och sen har de istället trott att de har varit kära. Mm. Egentligen har det handlat om dödsångest, men det är ett annat ämne. Ja. Men, första dejten kan också vara dödsångest. Ja. Men grejen är att det här liksom fight or flight-symptomen, för det är det, den adrenalinrushen, är någonting som vi människor dras till. Vi söker den upplevelsen. Faktum är att det verkar som att de flesta djur söker den här upplevelsen med en viss regelbundenhet. Och det kanske helt enkelt är att för att testa den, att man har kvar den, det handlar om överlevnadsinstinkt. Mm. Och då måste man liksom kolla liksom att överlevnadsmekanismen fungerar hela tiden. Så dels kan det vara det. Sen är det också det här med att bemästra farliga situationer. Mm. Att utsätta sig för någonting farligt och klara av det. Det är, det har ju funnits väldigt mycket initieringsriter, framförallt manliga sådana i många kulturer, som går just ut på det att hamna i en farlig situation och klara av den. Ja. Kanske därför det är mer killar än tjejer som kollar på skräckfilm. Speciellt vet vi det? Ja, det vet vi. Jaha. Och vi vet också att det är yngre killar. Och då vi kan man... lever i skräcken istället. Ja, ja men faktiskt. Mm. För när man är yngre, då är man ska precis upp i livet. Mm. Det finns mycket situationer man känner att man behöver förbereda sig för. Sen blir man äldre, man blir småbarnsförälder och man inser att även en tvååring kan vara Freddy Krueger ibland. Fast på ett helt annat jag sätt. Jag tänkte precis i det. Så det finns jättemycket sådana anledningar. Ja. Och sen kanske också då det kulturella. För skräck har ju alltid avspeglat någon form av tidsanda. Men redan innan film, Frankenstein var ju liksom, handlade om industrialiseringen och människan började leka gud. Nya medicinska upptäckter. Mm. På 50-talet du hade Invasion of the Body Snatcher som var det för kommunismen, zombierna och någonting annat. Så att om man tittar på skräckfilm och hur vi hanterar skräck så går det väl lätt att göra paralleller till att se det som en kommentar för var vi befinner oss socialt. Mm. Det finns folk som har skrivit böcker och avhandlingar om det där. Ja men alltså man kan säga det är både kulturellt och biologiskt. Absolut. Men så frågan är varför när du kunde fått klutet till en mumie eller Frankenstein eller en vålnad eller Freddy Krueger, varför klädde du ut det till Lisbeth Salander? Ja, det, jag tror också varför vill vi titta på Dexter? Det är ju egentligen när man tänker efter så är det ju ganska... Det är ju knäppt. En normal person som förvandlas på natten till att bli en legitim framförallt massmördare. Mm. Och vi sitter i tv-soffan och tycker det här, yes, på dem bara. är det det du känner när du tittar på Dexter? Nej, men jag, på nej, dem bara? Inte jag. För jag gillar Dexter. Men det här handlar ju om en modern sorts Robin Hood. Han skipar rättvisa genom ganska så konstiga metoder i och för sig. Men det handlar ju lite om det här är en ondskefull person och han ska få vad han förtjänar. Och jag, när jag säger vi så talar jag om tv-publiken som sitter i soffan och hejar på, yes vad bra. Och han kommer undan. Nu måste vi se nästa avsnitt. Mm. Men jag tror också när man sitter där i tv-soffan, tittar vi på skräck eller tittar vi på ondska, gör ju det oss också lite extra goda själva. Vi har Jaha, det på jag avstånd. Tänkte tvärtom, att vi kunde identifiera oss. Men du tänker att man... Jag tänker så. Jag tror att man sitter i soffan. För det första är det tryggt. Vi kan se på avstånd. Vi kan välja att stänga av. Vi kan välja bort det här om vi vill. Plus att man blir ju lite extra god själv. För att man är inte lika farlig som de ja, är. Nej. Precis. Så tänker jag. Poäng med det. Vill också, alltså, nu ska jag säga en sak som aldrig hade hört om det hade varit en snygg redigerad podd, för då hade jag klippt bort det jag ska säga nu. Mm-hmm. Och det är att jag glömde starta vår tidtagning för sent så att den här stämmer inte. Nej, nej. Vi ligger redan på 2-3 minuter. Så vi vill kolla, för vi försöker ändå hålla tiden. Men jag vill bara avsluta det här med att säga att nu låter det som att vi tycker skräck är väldigt bra. Jag gillar det, speciellt de skräckfilmer jag växt upp med. Men det är också så här att
Det är faktiskt så att jag vill inte komma in på termen som avtrubbning nu, men vi styr vårt beteende efter den input vi får. Och det är mätbart så att ser vi mycket, man har gjort studier på det här, skräckfilmer eller actionfilmer, där man lär ut att aggressivitet är ett föredraget sätt att lösa konflikter på, så får vi lättare faktiskt att använda aggressioner som lösning på konflikter vi är med i. Så det här om att vi inte blir påverkade av, för det är bara på film, det är faktiskt strunt. För vi blir lika mycket påverkade av det som vi blir av allt annat i vår omgivning. Och det är kan inte vara... det självklart? För mig är det självklart. Nej, jag vet inte om jag tycker att det alltid har varit det. Mm. För det leder in på en debatt som snabbt infekterar att man börjar prata videovåld och så vidare. Men att vi blir påverkade, det tror jag nog är ganska vanligt. Jo, men till och med i den riktningen, att vi ser det som ett normativt beteende. Mm. Det blir inte så att vi tar avstånd från det. Utan tvärtom faktiskt. Mm. I lagom dos tror jag, om man nu har en lagom dos, vad nu det är, men om vi bara konstaterar, lagom dos gör ju också att vi kan ha kvar, att vi inte blir avtrubbade. Att vi kan ha kvar känslan av att, nu är det nog bra, nu gör vi någonting annat. Absolut, och framförallt om man har den distanseringen som du nämnde där, att man får känna vad bra jag är som inte skulle göra sådär. Ja, lite så. Själv brukar jag bara heja på. Men sen finns det ju rent, vad jag tycker i alla fall, rent sjuka filmer och serier, så... filmerna, ja, men exempel. Nu pratar vi tortyrporr här. Det är den nya formen av horror. Ja, där det var ju en fanclub. Det är ju hur stort som helst. Och för mig är, jag tror att jag såg max en kvart av den första filmen. Av misstag faktiskt hemma. Det har väl gjorts 5 tror jag. Jag 8. Mådde jätte... Ja, är det så? 7, ja, du ser 8. Att jag inte följer dem. Jag mådde jättedåligt och hade mardrömmar. Så lätt påverkade jag. Ja. Så jag förstår att det kan påverka det. Jag är klart att det gör det. Jag som barn av 80-talet ser väldigt mycket fram mot den nya Chucky-filmen, onda dockan-filmen som precis släppte. Inte äsch, där, där är jag. Ja, nej, men det är löjligt, men det är lite mysigt. Gremlins är roligare. Ja. Vi måste byta ämne här. Ja, det måste vi. Ja, för vi ska gå från ren ondska till feminism. Och det där var en riktig melodiradioövergång. Alltså är det tönt som ska in på lodrätt 5. Ja. Nej, men allvarligt. För det här är allvarligt. Sveriges kvinnolobby, jag kan inte riktigt beskriva dem, men det är en förening som nu tycker att det får vara nog. Heter de så? Sveriges kvinnolobby? Sveriges kvinnolobby. Ja. Mm. De tycker att det får vara nog med sexistisk reklam och de kräver i ett förslag lagstiftning mot könsdiskriminerande reklam. Så långt är det ju bra. Det är bra att någon tar initiativ till det här. Men det jag känner är att samband som jag hörde talas om det här, först blev jag, yes, vad bra, någon tar tag i det här. Men i samma sekund så känner jag, åh nej, inte igen kvinnor som strider för kvinnors sak. Mm. Ha, varför inte det är bra, kanske du tänker då. Jo, jag svarar i samma mening. Ja, exakt, så att jag går och käkar en macka så länge. Hejdå! Men jag tror att det är inte bra eftersom det skapar klyftor. Vi står på varsin sida av Mattisborgens stup. Där står kvinnorna och sköter sina kvinnofrågor. Och där står männen och säger, ja just det var med könsdiskriminerande reklam. Eller så var det här med reklam Frisk och fri. Reklamfilmen där gjordes av kvinnor för kvinnor. Det är inte bra det här. Nej, men då tänker jag så här. Att för det första är antagandet korrekt. Vet vi att de här SKL är att det är bara kvinnor som är medlemmar där, bara för att de heter kvinnolobby? Det är väl självklart att inte hela föreningen består bara av kvinnor. Men om man kallar sig för en kvinnolobby, vi har ju inte hört talas om en manslobby. Nej. Det är ju också det epitetet som sätts framför så fort bara... kvinnor. Men huvudsakligen... Men vi utgår från det helt enkelt. Ja, okej. Precis. Ja. Ja, det gör vi. Men jag förstår inte frågan. Var är männen i kvinnokampen? Nej, det är ingen fråga. För mig är det... jag tycker att det har gått lite långt i att vi inte lägger oss i varandras business. Ah. Det vill säga att, ja, för det första, det tönt är i att män inte kallar sig feminister. Mm. Men samtidigt säger jag, men det är klart att jag är för jämställdhet. Det vill säga,
jämlikhet mellan könen, men jag vill inte kalla mig för feminist. Varför vill man redan inte det då? Där är ett avstånd. Vad är förklaringen? Jag vet du, jag har ingen riktigt bra förklaring för att det låter väldigt dumt när man säger det. Men kan det inte bara vara för att ordet feminism har fått någon form av att det kanske man tror att det betyder någonting annat, eller man vet om att alla andra kommer tro att det betyder någonting annat? Det finns ungefär, rätta mig om jag har fel, 12 underkategorier av feminism. Precis. Oj. Som, och det behöver man inte hålla med om. Någon som säger jag äter absolut inte kött, men jag vill inte kalla mig för vegetarian. Det är ju det låter lika dumt. Mm. Sen kanske man är ovo-lacto-vegetarian, man är vegan, vegetarian. Det finns ju många olika. Men definitionen av feminism, grundfeminism, är ju jämlikhet mellan könen. Mm. Och vem är inte för det? Sen kanske man inte vill vara ovo-lacto-feminist för att då, men och det kan jag köpa. Men precis. Jag tror att det finns ett problem i själva ordet. Jag känner att jag kommer ifrån där du började egentligen med lobbyföreningen. Men det finns ett problematik idag med själva ordet feminism. Och det är att ordet som sådant blir ju genusbundet eller könsbundet. Mm. Och om vi nu pratar, nu säger du... Men fast jag har ingenting med femina på det sättet. Nej, att göra. Fast det gör det ju inte. Det var ett skällsord från början. Ja. Men där vi, och så pratar hon så här, ja, men jämlikhet mellan könen, det ska vara samma för båda. Men när man hör ordet så då tänker man ju omedelbart på att det är liksom, ja, för att vi måste koncentrera oss på kvinnan och göra de villkoren bättre. Och självklart, därför att det var ju det som ursprung, det var hela grundidén. Men jag undrar om man inte i dessa dagar av hen ska ha ett kanske mer genusneutralt ord för feminism. Det skulle göra det lättare för folk att ta till sig det. Jag förstår hur du tänker. Jämställdhet var ju ett sånt ord. Ja, men när vi har kommit dit så kan vi också avskaffa ordet. För då behövs det inte. Då har du förverkat sig själv. Det är samma sak. Jag sörjer varje år när det är internationella kvinnodagen. För att det är sorgligt att det fortfarande behövs. Ja, men det är lite så. Strävan fram till det, då behöver vi det fortfarande. Och det är det jag menar att det jag känner med det senaste exemplet, för det finns ju många exempel där kvinnor strider för kvinnor och kanske männen strider för sin sak. Att vi står på varsina läge. Jag tror det är dags att börja blanda oss i varandras business. Och jag håller med. Men rätta mig om jag fel. Ja, jag tänkte på debattören Johan Ehrenberg. Finns det i och för sig mycket att säga om, men han skrev en väldigt bra debattartikel på Aftonbladet där han... På ett väldigt, väldigt tillspetsat sätt i och för sig. Men då skriver han så här. Varje dag du som man går förbi en H&M-annons och inte reagerar över den sjuka könsbilden så är du en del i det manliga förtryck som skapar våldtäkter. Ja, varje gång du skrattar åt ett mansskämt om frugan på affärsmiddag, då är du en aktiv part. Jag håller med om det sista. Det där är som att säga att då ska jag säga att Johan Ehrenberg, varje sekund du inte skänker pengar till svältande barn i Afrika så är du en del av att barn dör. Alltså det går inte att argumentera på det sättet, så här passiv aggression, det är jättekonstigt. Men jag. Så länge man ställer sig utanför, i den tesen har han rätt, så länge man ställer sig utanför som man och säger det där är en kvinnogrej. Då har man bidragit till passivitet. Det kan jag köpa, men jag köper inte ens argumentation där. Men jag vill bara backa till det här ordet feminism, jag är inte klar med det. För att på 70-talet, tror jag i alla fall, jag var för liten då. Men då vill jag minnas att buzzwordet var jämställdhet. Mm. Idag pratar vi bara feminism. Vad var det för fel? Varför blev ordet jämställdhet? Men det är ju jämställdhet. Jo, men jag tyckte det var smartare att använda det ordet. Jag tror att betydligt fler män skulle säga att absolut, där jag är med på banan. Mm. Feminism låter, det har fått den liksom militanta klangen. Ja, men då det kanske ju, det, ja, precis. Men så då, varför är det ordet vi använder hela tiden? Det är en synonym med jämställdhet. Ja, så varför pratar ingen om jämställdhet? För det ordet hör jag inte. Förut var det alltid det ordet som användes. Ja, men då tar vi vegetariansnacket igen då. Jag är inte köttätare. Istället för att säga vegetarian. Nej, det tycker jag inte alls samma sak. För att säga inte köttätare är att ta någonting och bara negera det. Mm. Jämställdhet är fortfarande, liksom, det är fortfarande en positiv term. Det har men jag tror att vi ska avdramatisera. Jag tycker det är mer inkluderande. Jag tycker ordet feminism är exkluderande. Mm. Jämställdhet är inkluderande. Och jag tror att vi kan göra det. Vi kan avdramatisera det. Vi kan göra ordet feminist ofarligt. Ja, för att det är ju tyvärr många män då tyvärr reagerar som du gör när man pratar om feminism. Ja, men jag tror att det har blivit laddat sen att det är av misstag, det är en annan sak. Ja. Men... Till och med som kvinna att själv säga att vi är feminister, det är också, jaha, oj oj oj, är det en sån där rödstrumpe rabiat person som inte vet jag vad de tänker. Så det är inte heller så tacksamt. Det är och jag konstaterar så här, det är synd att det har blivit så. Mm. På samma sätt så gäller det ju också för oss kvinnor för att det ska bli
en, jag strävar ju alltid efter att det ska vara lika på vågen. Mm. Så jag tycker också att vi kvinnor måste ju lägga oss i och engagera oss i mäns problematik också. Nanne Grönvall, jag kommer inte riktigt ihåg det här, hon skrev en krönika också, en debattartikel som handlade om pojkars problematik i skolan. Vad det är som gör att det är de som blir gärningsmän till största delen som vuxna män. Det behöver vi engagera oss i. Vi behöver lyssna på dem, vi behöver prata, de behöver prata sinsemellan. Vi som kvinnor behöver också engagera oss i den frågeställningen, vilket är helt rätt. Kan man inte... Så det är dags att mötas och inte hålla på och stå i varandras läge. Jag håller med. Jag skulle vilja säga så här att vi som människor behöver engagera oss i varandras olika problematik. Mm. Mer än vi gör nu, det är absolut. Det jag känner. Och inom alla områden naturligtvis. Mm. Det finns en ganska stor skillnad där vi har olika problem. Det har med könstillhörighet att göra. Sen finns det andra skillnader. Det finns demografiska, geografiska skillnader, kulturella skillnader som skapar olika problem. Och jag skulle vilja... Jag tycker det blir farligt, jag förstår varför, men jag tycker att det finns ett problem när man tar en av de här olika skillnaderna som kan skapa konflikter och gör den till någon form av, att den blir viktigare än alla andra. Sen kanske den egentligen är det, den kanske förtjänar mer uppmärksamhet. Men det vore enklare att se att det finns massa olika områden där människan behöver hjälpa varann. Mm. Det här är ett av dem. Det tror jag skulle vara ett mycket mer konstruktivt sätt att se det på. Mm. Än att bara prata om så här männens problem och kvinnornas problem. Och vi ska, för det blir, jag tror alla sådana distinktioner är farliga. Mm. Men harmonin mellan män och kvinnor skapar ju en bättre mänsklighet. Och inför mänskligheten är vi då alltså individer. Det är ju härligt om vi kan komma till individnivå. Och den dagen vi gör det, då kan vi ju avskaffa de uttryck som vi inte. Så hur hjälper vi SKL då? Då kan vi göra som Sverker, han göra det till en boll och kasta det i soppbingen bara. Ja. Men tills vidare, SKL, är det bra eller problematiskt? Eller ska vi vänta och se vad de tar sig för? Vad tycker vi om dem? Nej, men alltså initiativet som sådant tror jag kan bli svårt att genomföra. För hur lagstiftar man, det finns ju redan reklamombudsmannen på det sättet. Men hur lagstiftar man detta är sexistiskt och inte... Jag tror det är svårt. Jag tycker det är ett bra initiativ, självklart. Men det är en lite längre diskussion som vi absolut inte har tid med idag. Men ni får gärna mejla, tycker jag, om åsikter. Det är gör det! Och vart ska man mejla då? Då är det huvudkontoret@unitedscreens.se. Personligen tycker jag, du sa helt rätt. Personligen tycker jag att lagstiftande aldrig är en bra idé för opinionsbildning eller ombildning. Men säg gärna emot mig och gör det i så fall på mejlen. Mm. Konstruktivt. Konstruktiv kritik, ja. För er som har sett tidigare. Ja, vi ska byta igen. Här går undan. Pling på klockan. Vi byter sinnesstämning totalt. Vi har pratat ondska. Vi har pratat politiskt engagemang, kvinnor och män emellan. Och nu ska vi prata humor. Det känns ju som handen i handsken tycker jag. Men är kanske inte på det sättet som både vi och ni trodde. Faktiskt. Nej. Vi kom ju fram till det här. Ja. Vi skulle ju kunna börja och fråga Henrik, vad tycker du är humor? Och det hade vi också tänkt göra faktiskt. Mm. Och så kunde man säga, men flugan i soppan eller flexness. Hade eller man inte kanske korven, tagit upp som exempel eller, på humor. Du hade gjort det, ja. Ja, just det. Ja. Mm. Och så kan jag bara en rolig historia. Men berätta så den. Kände... Nej, ska jo, jag göra det? Det här är Susannes enda roliga historia. Berätta den. Det är min enda roliga historia. Jag kör den alltid när det är ljudkoll eller någonting i studior. Och ja, jag vet inte om det är någon som någonsin har skrattat. Men jag gör det i alla fall. Det var två sandkorn som var ute och gick i öknen. Och plötsligt säger den ena till den andra. Och där går vi vidare. Så ni förstår varför vi inte pratar om vad är humor. Ska jag gå? Ja. Nej, jag... Utan istället, för du har ju varit med om någonting på YouTube. Någonting omvälvande. Faktiskt. Det här är sanslöst på ett chockerande sätt. Det vill säga, nu ska vi prata om humor när den går över gränsen. För, bör... Om den kan göra det. Ja, precis. För, bör, kan man verkligen skämta om vad som helst? Jag var och såg Rain Man som teaterföreställning för några dagar sedan. Där står det till och med i programmet i ett förord att autism, hur kul är det, kan man skämta om det? Varpå frågan är, självklart, det är aerobics för känslolivet. Det är lite härligt sagt. Och jag tycker ju att
humor, så länge det är gjort med empati och kärlek, kan man nog skoja om det mesta. Men det finns solklara gränser. Vi ska snart se ett klipp på någonting som inte är okej, helt enkelt. Jag har inte sett Rain Man, så vad jag gjorde istället, jag var själv lite osäker på frågan, så jag passade på att ställa den till tre författarkollegor. Jag frågade dels Ninni Schulman och Karin Wahlberg, som båda skriver deckare, och ibland ganska mörka sådana. Jag frågade också Jonas Jonasson, han med 100-åringen och nu analfabeten, om ni vill. Precis samma fråga, kan man skämta om vad som helst? Och det här var vad de svarade. Kan man skämta om vad som helst? Jag tror att man kan skämta om nästan vad som helst om man utgår ifrån sig själv. Däremot tror jag inte att man kan skämta om vad som helst när det gäller andra. Jag tror inte man kan skämta om vad som helst. Till exempel vissa religiösa frågor i vissa trossamfund är väldigt svårt, tror jag. Jag tycker det är bevisat att man kan skämta om vad som helst. Men om du hade frågat istället, kan jag skämta om vad som helst? Då har svaret nej. Mm-hmm. Jag känner att jag behandlar mänsklighetens tillkotta kommanden i den humor som jag ägnar mig åt. Eller den samhällssatir, snedstreck humor jag ägnar mig åt. Men talar vi förintelsen, så klarar inte jag det, trots att det finns mycket annat elände som jag kan hantera. Och den förklaring jag ger det är att förintelsen, det är nog inte ett mänsklighetens tillkortakommande, det är omänskligheten på något sätt. Det går bortom mänskligheten. Mm. Det är en helt annan fråga. Ja, lite olika, lite ja, lite nej, vissa förbehåll och sådär. Ja, precis. Härligt med tre eminenta författare som svarar på den här frågan på helt olika sätt. Men gränser finns ju, det kan vi ju vara överens om, alla har sina. Men sen finns det ju den här, vad ska vi säga, just som Ninni nämnde, att om man skämtar på sin egen bekostnad, då kan man nog gå hur långt som helst. Men när det gäller involverar andra så finns det en klar gräns. Jag såg ett klipp på YouTube. Det finns en Channel 4 som har en serie som heter The Greatest Show on Earth, som djupdyker i världens mest uppseendeväckande tv-shower. Och bland annat så visar de ett program, ett avsnitt av, nu ska jag se om jag får det här rätt, Ramesh Talab El Sara. Superstjärnan Ramesh El Galal heter han. Han är en komiker, otroligt populär i Egypten. Det här programmet, titeln som jag nämnde, det utsågs till 2012 års bästa humorprogram i Egypten. Och det går ut på, det är pranking, vad kallas det? Som dolda kameran kan man säga. Spratt. Dolda kameran, men på steroider. Det finns alltså inga gränser. Och då har vi en kändis, en lokal kändis från Egypten, som då luras med på en buss. Och på den bussen så finns det bara statister, och det är bara den här skådespelaren som verkligen är den äkta personen. Jag vet inte om vi har något klipp som vi kan kolla på. Vi kan absolut kolla lite, ifall du ville berätta lite mer om vad som händer med den här bussen. Men det kanske vi ska Vi kan ju visa lite, så kan jag berätta under tiden. Ska vi säga att de som närmar sig den här bussen i ett annat fordon är komikern? Ja. Har jag förstått. Och hans, det är ett helt gäng som då är involverade i det här. And the bus. De ser för att vara terrorister. De sitter i bussen. Här sitter då en skräckslagen skådespelare, eftersom nu kommer de att ge sig på. De skjuter på bussen här med automatvapen. De skjuter på bussen. Det är alltså preparerat med blodpåsar. Människor, så att säga, dör. Och, här, och sen jäklar, kommer ju då bazookan kommer fram här. Och där spränger vi. Men nu, ja. De spränger bussen. De spränger bussen. Typ. Sen efter det här så kommer då den här skådespelaren att jagas ut i öknen. Han kommer få en svart ögonbindel på sig. De kommer hota honom. De kommer att säga att de kommer att döda honom. Det är terror. Det är hemskt att titta på. Får han veta någon gång att det är... Ja, det tar väl en halvtimme ungefär. Okay. Den programtiden. Ja. Under tiden så står han och skrattar och tycker det här är jättekul. Så på slutet så tar de bort ögonbindeln och så visar de... Ta-da! Surprise!
Och vid varje, nu har jag sett några avsnitt av det här, och varje avsnitt man ser hur chockade personerna är. Det är inte som dolda kameran, någon som skojar på stan och så, nej gud vad roligt. Det. Utan det, man ser att det tar en rejäl stund innan personen förstår att, vänta nu, jag får mitt liv tillbaka. Jag är inte dödshotad, jag kommer inte att dö idag. Det här är bland det värsta jag sett. För mig är inte det här humor. Vi ska säga det också, att vill ni se hela det här klippet så kommer förstås länken till det fullständiga klippet finnas i anslutning till det här programmet på YouTube. Under huvudkontoret lägger vi ut hela länken. Men så jag tycker det här är jätteintressant. Du säger direkt, det här är inte humor. Nej. Och någonstans håller jag med dig. Mm. Samtidigt så känner jag lite det kanske både Jonas och Ninni var inne på, att kan man skämta om vad som helst? Ja, lite beroende på vem man är. För att om man sätter det här i en nationell kontext, och nu blir jag nästan tillbaka i diskussionen om ondska, att det är någon form av, det är väldigt tydligt att vad det kommer ifrån, det kommer ifrån en kultur, ett socialt kontext där man är van vid terrorism och man ser det mycket på nyheterna. Så dels kanske man har blivit lite avtrubbad som tv-makare, inte som bussåkare. Utan man tycker inte det är så farligt, man jobbar med den här typen av klipp hela tiden. Men man behöver också hantera det på något sätt. Mm. Och det vanligaste vi har gjort när vi behöver hantera jobbiga grejer, det är ju att vi gör narr av dem, vi gör dem till humor. Så jag kan mycket väl förstå. Men att hota och döda någon, det finns ingen humor i det. Plus att alla de här länderna, för alla säger jag, det finns flera i Bagdad till exempel. Där finns ett tv-program som går ut på att man lurar igen då kändisar och får dem till att de ska vara terrorister eller ska vara att de tror att de är terrorister. Oj, vi hittade en bomb i din baklucka på bilen. Du är terrorist och så hotar de med att döda dem. Tar dem till fängelse, vi ska tortera dig. Och sen, surprise! Det är lika sjukt det. Och de här länderna lever ju i den här terrorn på riktigt. Det är ju inte någonting som ett avslutat kapitel. Men kan det vara så här då att det är en persons ångest är priset man är villig att betala för att resten av nationen ska kunna dra en lättnadens suck och hantera nästa vecka av potentiella terrorhot som kommer i verkligheten. Och hur många drar en lättnadens suck, undrar jag. Nej, jo, alla som ser programmet, tror jag. Jag tror definitivt att det har någon form av... För 20 år sedan så såg jag en japansk gameshow där man satte fast en kille på en stolpe i marken. Han blev surrad i en stolpe och en säck över huvudet. Och så trodde han att det skulle komma en utrusande tjur och sprätta upp honom med hornen. Men de spelar bara ljuden från en bandspelare. Ja. Och det skojiga var då att se hur hans panik när han sliter upp den här stången och springer omkring på arenan. Mm. Japan är också ett folk, väldigt, väldigt mycket människor. Jag tror det handlar om utlopp, men jag inser en sak, Susanne. Vi har bara precis börjat den här diskussionen och vi är redan på övertid. Det här programmet är slut. Så vi kommer behöva, prata vidare om humor. Vi kommer inte till någon slutsats överhuvudtaget. Ja, slutsats. Det finns gränser. Tror jag. Jag tror att det finns en gräns inom humor som man inte bör träda över. Framförallt också för att för varje gräns som flyttas, oavsett om det gäller skräck, ondska eller humor, så finns det en chans att vi blir avtrubbade. Det blir min lilla slutkläm, måste jag i alla fall säga. Och min slutkläm är att så här kan programmen se ut när de är helt oklippta och oputsade. Vi ses nästa vecka, hörni. Ha det bra. Hej då. Hej då.